Hallå allihop! Heja Sverige! Vi kör en random här snabbt för Rookie Anthology som har lyckats fyllas. Där har vi alla spots i den. Tack så mycket alla deltagare. Ska vi se, kopierar vi. Går vi in i random. One. Two. Ska vi se, kopiera. Så. Klistra in. Och tre. Ska vi se vem som fick Washington också som får en gratis spot i ultraboxen. Mattias, grattis.